vill jag hälsa alla hjärtligt välkomna till invigningen av Eva Högbergs fantastiska målning som är nummer 15, är det va? Det är alltså den 15:e väggmålningen vi gör, så vi har hållit på i drygt 7 år. Och det är jätteroligt och vi är så jätteglada för att Eva är här. Eva är ju en fantastisk konstnär tycker jag. Jag har beundrat henne i alla 25-30 år vi har känt varandra. Hon är också en mycket efterfrågad konstnär. Jag såg på din hemsida att bara i år så har du 10 evenemang. Ja, så vi är jätteglada att hon har tagit sig tid att komma hit och måla. Hon är också känd över större delen av världen kan man väl säga, med utställningar i Japan, Sydkorea, Tyskland, Marocko, Italien, Danmark, Norge. Har jag glömt något? Italien vet jag inte. Nej, det kanske var fel. Frankrike. Frankrike, okej. Okay. Ja, men ni ser ju själva. Nej, jag tror jag. Ja, så. Så att, som sagt, vi är jätteglada att ha henne här idag. Oj, vad fint det låter, hörni. Ja. Och så, och vi hoppas nu att ni ska njuta av den här målningen hela vintern. Jag tror att den kommer bli jätteperfekt med sin varma röda färg när det grå och mulna sätter in senare i år. Så, Eva, då vill jag ju fråga dig lite grann. Ja. Hur går dina tankar? Hur har du tänkt med bilden, ja, om jag säger så? Pratar jag? Ja. Jag pratar här. Ja, jag tror det. Ja, jag vet inte. Jag har väl tänkt lite. Jag har väl jobbat ganska mycket med den här snäckan på olika sätt. Och jag tänker väl lite att den ligger kanske och gråter lite. Eller ligger och blöder eller något sånt där. Det är så, ja, så lite kanske. Ja, ligger och funderar där på över. Jag vet inte vad jag ska säga. Jo, men alltså jag tänker så här att ofta dina konstverk, det är ju både performance och det är installationer, platsspecifika verk, målningar, skulpturer. Och sen är ju även både poet och musiker på det. Ja. Och jag har uppfattat det som att ofta i dina verk så tar någon form av politisk ställning. Alltså här är det väl nu tankar om föroreningarna i havet? Jo, lite så att hela världen håller på och går åt skogen, det är väl lite så kanske. Ja. Och det här röda havet också. Så kanske. Ja. Jag tänker du har ofta liksom en underton eller vad jag kallar för i dina verk. Ja, det är kul. Det jag tycker jag också beundrar så väldigt, att du både gör liksom vackert och sen så finns det också någon bra tanke med det. Ja, vad roligt. Det var mycket fina ord, eller hur? Men det här visste ni inte riktigt. Det är för att det är en fin konstnär. Ja, nej, nu så ska jag ta den här. Ja, min den här heter, den har ju ett lite långt namn. Och den heter, nu ska vi se här. Måste vi vara redo här. Den heter ju Snäckan. Och sen så är det ett litet tillägg där. Om du lägger örat kan du höra vågorna begrava sin sorg i havet. Och då så kan man höra. Hör ni? Kallar jag för ditt röda hav. Jag smög in i ditt rum. Ett ultraviolett ljus strålade emot mig. Färgen mjuknade, förvandlades till turkos. Ett glittrande hav, ett sånt myller och liv.
Solen lyste rakt igenom havet. Jag kunde se 1000 meter ner. Längst ner på botten, din rygg. Den var full av fjäll. Jag tror att du var död då. Det var alldeles tyst. Hela min barndoms tystnad. Jag trevade runt på golvet, på botten. Kände efter vad som kunde sägas. Vad som skulle hemlighållas, gömmas för evigt. Du stängde in ett helt hav av möjligheter i ditt rum. Havet rörde sig fram och tillbaka mellan väggarna. Solen åkte kana över ytan på ditt oändliga hav. När jag tittade närmare var det inte blått, inte turkost. Det var rött och tjockt. Hela rummet badade i ditt blod. Du gömde ett stormande hav. Vad du måste vara lycklig. Din mamma satt och ammade dig. Hon var inte din mamma. Du var dubbelt så stor. Hon höll dig högt så att du inte skulle försvinna i vågorna. Hon visste inte att det var ditt blod. Det var bara jag som visste. Du visste det också. Men du låtsas inte om något. För du ville inte göra någon ledsen. Rädda dig. Hur räddar man någon? Hur räddar man någon? Gud kom. Ville rädda dig. Hur räddar man någon som badar i ett hav av eget blod? Jag sjösatte den lilla båten i ditt hav. Ville ändå försöka. Hade byggt den till dig när jag trodde att havet i ditt rum var på riktigt. Ett hav som strålade av blått, turkost och glitter. Du kunde åka runt på ditt hav med båten. Den skulle göra dig fri. Du kunde åka vart du ville. Nu vet jag inte. Jag tänkte nog fel. Kanske var det inte en båt du ville ha.